Då säger vi varmt välkommen till Linköping Hockeyklubb, till Linus Kronholm. Stort tack, känns riktigt skönt och kul att vara här. Du är ju här i Linköping och bekantar dig med klubben och stan här idag. Vad har du fått för första intryck? Det verkar som en sjukt bra klubb, en seriös klubb och känns som att de har goda ambitioner och ta sig framåt och riktigt bra facilitet och allting med gym och omklädningsrum och riktigt grymt kul att lära känna alla ledare runt omkring och även stad, en riktigt mysig stad och ser verkligen fram emot att spendera min tid här och lära känna ännu fler. 2 år har du skrivit på. Hur kommer det sig att valet föll på Linköping? Nej, men vi har haft ett snack med Linköping och allt de säger och det jag säger tycker känns riktigt bra. Och det var här jag ville spela och det ska bli grymt kul att spela för den här klubben. Ett nytt kapitel i karriären. Exakt. Du är ju född och uppvuxen i Malmö. Har spelat för Malmö Redhawks i stort sett hela din karriär. Hur kommer det bli att lämna Skåne och bli östgötte framöver? Ja, det är klart det är tufft när man är uppvuxen i Malmö och har hela sin familj i Malmö och spelat där hela sitt liv. Men samtidigt ska det bli en grym kul utmaning. Men om man växer som människa när man får flytta och klara sig på egen hand liksom, så det ska bli spännande. För de som inte har 100 koll på dig, hur skulle du beskriva dig själv? Som hockeyspelare? Jag skulle vilja beskriva mig själv som hockeyspelare, som en tvåvägsback. Framförallt mina styrkor i egen zon. Spelar rejält, bra i defensiven, men kan även följa med upp framåt. Vad har du för förväntningar nu när du flyttar till Linköping? Jag tänker mest utveckling och sådär. Vad känner du att du vill utveckla när du kommer hit? Jag tycker jag behöver utveckla allt. Hela mitt spel. Jag menar, jag är så pass ung så att man kan utveckla allting. Och det var en av anledningarna varför jag ville komma hit. För att det känns som att den här klubben kan hjälpa mig ordentligt i min karriär. Och det är mycket folk som kan hjälpa en att utvecklas. Så, ja. Du kommer ju från en säsong då du har spelat både i Malmö och med AIK i Hockeyallsvenskan. Hur skulle du beskriva din säsong som du kommer ifrån? Klart det har varit en jobbig säsong med allt det som pågår runt i världen med corona. Det är tufft för alla och det är klart att ha satt sina spår i hockeyn med. Det har varit lite avbrott hit och dit och annars har det varit en helt okej säsong. Vi hade det tufft som lag i Malmö, men om jag kollar på mig själv så har jag ändå fått spela mycket i Malmö. Tycker jag har utvecklats den här säsongen och det var även grymt kul att få komma till AIK och spela lite där och sen tillbaka i Malmö. Så, ja. Du säger att du är en tvåvägsback som kanske främst styrkorna i egen zon. Är det där vi kommer att se eller kommer vi att se någonting mer? Du säger också att du gärna vill fylla på i anfallen. Ja, ni kommer att få se en back som kommer göra allt för att vi ska vinna. Som spelar hårt och rejält och är inte rädd för att smälla på. Och om ni får se något annat framåt så är det en bonus. I laget som du kommer till nu, känner du några av spelarna sedan tidigare? Jag känner Nikolaj Pasic lite. Jag har varit på lite landslag tillsammans. Så det är skönt att ha någon man känner lite. Men det ska bli jäkligt kul att få lära känna alla andra också. Hur mycket koll har du på de andra spelarna i laget? Alltså, det är klart man har koll. Man har koll på nästan alla spelare i SHL. För man möts ju rätt ofta. Och sen är jag rätt hockeyintresserad. Så man sitter och kollar rätt mycket match för. Så hyfsad koll har man ändå. Du är ju draftad av Buffalo. Hur ser du på en eventuell
framtid där framöver på lite längre sikt? Det är klart man har det som en av sina mål och drömmar, men det gäller att fokusera på här och nu tycker jag i alla fall. Och just nu är jag i Linköping och då kommer jag göra allt jag kan för att hjälpa laget här och bli så bra som möjligt själv också för att kunna hjälpa laget. Och, men det är klart man måste våga drömma. Och så någon gång så hade det varit jävligt kul om man hade fått åka över och spela där också. Men det är upp till en själv. Utanför hockeyn, vad har du för intressen och så vidare? Jag spelar mycket paddel faktiskt. Det säger väl alla just idag. Men nej, men spelar mycket paddel. Umgås mycket med vänner och en riktig familjekille. Väldigt mycket med min familj hemma i Malmö. Så, ja. Det blir ett stort steg att flytta, flytta hemifrån då, på riktigt. Ja, men det är ingen fara. Man, det är inte så långt bort och man måste klara sig själv någon gång i livet. Så det är inga problem. Sommarträningen startar ganska snart. Vad har du för förväntningar på den, på att komma in i gruppen och så vidare? Nej, men det ska bli kul att testa någonting nytt. Jag menar, alla lag tränar ju olika under sommarträningen och jag tror bara det är bra för en också att man får träna på olika sätt som att alltid träna på samma sätt. Så jag tycker det ska bli riktigt utvecklande och det ska bli kul att köra igång med hela laget. Så. Linus, återigen varmt välkommen hit. Stort tack verkligen. Det ska bli riktigt kul.